56 delat med 80. Eftersom täljaren är mindre än nämnaren så vet jag redan nu att kvoten blir ett tal mindre än 1. Men jag vill skriva den här nämnaren så liten som möjligt men fortfarande som ett heltal. Så jag börjar att dela med 10 här. För 80 delat med 10 det är 8. Och så delar jag 56 också med 10. Det jag får här då i täljaren det är 5,6. Och i nämnaren så får jag talet 8. Sen utför jag kort division. 5 delat med 8, det går 0 gånger och komma tecknet sen. 56 genom 8, hur många gånger går det? Jo det går 7 gånger. Så 56 delat med 80 är lika med 5,6 delat med 8 som är lika med 0,7.